Hej och välkomna till ännu en vlogg på kanalen. Klockan är närmare 10 nu. Jag har suttit här och druckit mitt kaffe. Jag ska ut och gå. Men jag tror att jag ska vänta lite för att jag... Det ska komma ett paket. Och det står att det ska lämnas till ombudet på ICA. Och då tänker jag att då kan jag ju ta det samtidigt som jag är ute och går. Jag fick faktiskt en kommentar på en video. Där det var en som undrade hur jag fyller i mina ögonbryn. Så jag tänkte jag ska visa er det nu. Nu för tiden så gör jag alltid mina ögonbryn sist. För att om jag typ går in med bronzer eller typ råhåller någonting. Så kommer jag komma dit med borsten. Och då kommer jag sudda bort ögonbrynen jag har målat dit. Jag rakade av mina ögonbryn för inte så länge sedan. Så det är därför de är väldigt tunna och där knappt är något hår. Jag har ju en ögonbrynstatuering. Men den syns typ inte. Det är liksom det lilla ni ser nu. Produkterna som jag använder. Jag använder någon sån här sminkpensel från Anastasia Beverly Hills. Jag vet inte vad den heter för... Ja, men siffrorna har gått av. Men det är en sån som har en så här ganska platt liten pensel. Här på den här sidan. Och sen en sån här. Och sen produkten jag använder just nu till att fylla i ögonbrynen. Är den här från Wet n Wild. Deras eyebrow kit. I färgen Ash Brown. Jättebra produkt. Jättebillig. Jag har haft två såna här. Och den första köpte jag... För jättemånga år sedan. Typ. När jag var typ 12. Det är några år sedan. Så jag har haft två stycken. Och typ de har typ aldrig tagit slut. Och det här är den ena av dem. Färgen som jag använder. Är den här mörka. Det jag gör är att jag slickar på penseln. Och sen använder jag den färgen. Och man kanske tycker det är äckligt. Men liksom. Det är mitt spot och det är mina ögonbryn. Så jag bryr mig inte. Så ja. Slicka på penseln. För då hjälper det. Det hjälper den att bli lite mer. Kompakt och mindre. Kommer lite närmare. Så att ni kan se lite mer. Så det jag gör är att jag ritar dit hårstrån. Jag följer ungefär formen på. Ja, men ögonbrynstatueringen. Och jag tycker det är snyggt med buskiga ögonbryn. Så det är lite det jag försöker måla dit nu när jag fyller i. Jag försöker göra dem lika tjocka på båda sidorna. Och liksom desto mer hårstrå man ritar dit. Desto mer... heter det det? Ja. Desto. Desto, vadå? Desto mer? Ja. Ja. Det låter helt konstigt. Ja. Ja, fan. Desto mörkare och... Ja, men fylligare ser de ut. Sen när jag inte har så jättemycket produkt på penseln så brukar jag gå in här under till och fylla i lite så att jag liksom får en form som är lite mer markerad. Precis här. Så någonting. Brukar jag göra. Och sen eftersom jag inte har några egna ögonbrynshår precis så behöver jag liksom inte bry mig om någon bryngelé eller så utan de får se ut så här. Så här har ni resultatet. Jag kan filma lite närmare. Så det ser liksom ut som ja men hår. Och de är lite buskiga och liksom står uppåt och det är den effekten jag vill ha. Och den effekten kan jag inte direkt få. Och mina egna ögonbryn. Nej, för de finns inte. Nej. Nej. Men även på grund av min, alltså...
min tatuering, för den får ögonbrynen att se lite mer ut som att de liksom ligger ner konstant. Kolla så fint jag har gjort här. Jag la ut 2 sådana här. Skulle egentligen ha 4, men bordet är väl litet. Så tog jag den här gulliga brickan. Så fick jag de här 2 ljusen i inflyttningspresent. Sen har jag satt en mynta där. Och sen de här grejerna vi hade för. Så här. Jag fick även den här ljuslyktan. Men den ska jag ha på balkongen. Jag tänkte att jag ska koka pasta. För att jag tror att jag ska äta pastasallad till lunch. Och jag vill ju inte att pastan ska vara varm. Jag ska visa er lite hur det går för grejerna som jag har odlat. Så här är de jag satte för någon vecka sedan. Det hände lite grejer med de här. De här stod i ett fönster innan där det var väldigt mycket sol. Selma välte ut alla. Så de har fått lite stryk. Så jag har fått ställa dem här, för här kan hon inte komma åt dem. Men här är typ ingen sol. Så att de växer liksom inte. Jag funderar på att sätta ut dem nu. Där är lite sol och det är inte så kallt. Så sen tar jag in dem. Sen så har jag ju satt kattgräs. Och det har växt. Så snart så är här nog bra med kattgräs. Så att jag kan sätta fram det. Krukorna till dem så att de kan börja äta av det. Men det går väldigt segt här. Eftersom de inte kan så i solen. Ja, det vet vi ju. Så, nu har jag förberett pestopastan och rödlöken. Och det jag gör med rödlöken är att jag tar rödvinsvinäger och lite olivolja. Och sen så får det stå en stund, så blir det typ lite som picklad rödlök. Det är jättegott. Så det får stå och gotta sig lite i kylskåpet nu. Hejsan! Hej! Jag tänker att jag ska ta mig an sminkbordet. För det är jättestökigt just nu. Och jag vill inte ha det så här. Jag vill inte ha så här mycket grejer framme. För att det ser så stökigt ut. Så det jag tänker är att jag typ ska ha alla grejer i den. Och sen det andra får åka in i förvaringen igen. Och sen här. Alltså är kaos. Och så ska jag bara ha framme det som jag liksom använder. För till helgen så ska vi sätta upp tvn här. Och jag vet inte att det ska se så jävla starkt ut. Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Nu ser det lite bättre ut på sminkbordet. Och inte lika stökigt. Jag passade på att äta lunch också. För jag blir lite hungrig mitt i städningen. Jag ska faktiskt ska vi se, ta ut allt trall. För att vi ska fixa uteplatsen till helgen. Så, nu blir lite mer plats. Jag har sagt detta innan, men planen är att vi ska köpa en lagerhylla som vi ska sätta mot den väggen eller mot denna väggen här. Det är ju mycket mer plats här inne om vi hade haft en hylla som allting hade kunnat stå i. Jag är bara väldigt rastlös för att jag har inte precis någonting att göra. Jag bara sitter och längtar efter efter helgen när balkongen är fixad och innätad och trallen är lagd
Och jag ska börja odla sakerna jag har köpt. Och jag ska inreda på balkongen. Ja, jag sitter bara mest och väntar på det för att ja, jag är taggad på det. Sen har jag en video som jag hade behövt redigera, men jag måste spela in ljud till den. Och då måste det vara helt tyst. Så det kan jag heller inte göra just nu. Så alla mina planer är lite så här, funkar inte. Jag tänkte att jag kanske skulle baka. För Sebbe har tjatat om kanelbullar. Men vi har inte så mycket jäst. Och vågar man använda upp jästen man har? Det är inte säkert att man får lov att köpa mer jäst senare. Så ja, jag vet inte riktigt om jag vågar använda den eller inte. Jag har bara kollat en massa på YouTube. Och sen så har jag kollat på hus på Hemnet. Det är min hobby. Inte för att det är liksom är någonting som är aktuellt. Vi ska inte köpa ett hus. Bara så ni vet. Men jag tycker det är kul att kolla på. Jag skulle egentligen gjort biffar igår. Men Sebbes kött han aldrig tina. Även fast jag tog upp det jättetidigt på morgonen. Och det fick stå hela dagen. Så han inte tina. Och jag ska ha med det i en matvideo. Så jag tänkte att jag kanske ska göra det nu. För att alltså jag ska ändå göra och typ frysa in. Så att vi har. Så att det bara är att ta upp en dag när vi ska äta biffar liksom. Och jag ska göra biffar med kött. Och sen så ska jag göra vegobiffar till mig. För att jag köpte formbar färs. Vi har väldigt mycket kött och väldigt mycket vegokött. Så att det kommer bli väldigt många biffar. Men jag tror att jag kanske ska göra det nu. För att jag måste spela in det också. För som sagt, jag ska ha med det i en matvideo. Som kommer komma upp på som kommer komma upp på kanalen senare. Sojamjölk, ströbröd, svartpeppar, salt. Och sen matolja att steka i. Så det var inte så farligt. Jag tänker att jag ska göra samma recept på både vego biffarna och köttbiffarna. För det är ju liksom, ja, men det är grundrecept. Min utväxt, den börjar synas väldigt mycket. Jag får nog snart ta och färga den. Vi ska provsmaka. Det här är en bit biff. Lite stora bitar lök. Det var faktiskt riktigt gott. Inte alls någon smak liksom av alltså själva vegoköttet. För ibland kan det smaka lite. Ja men typ havre. Men detta var bara gott. Håll utkik på en vad jag åt idag video. Som kommer komma ut om några veckor kanske. För där kommer jag visa er hur jag gör dem och sen även länka receptet till dem. Om ni är intresserade. Kolla här, det blev 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 portioner. Så jag ska frysa in dessa. Så att man liksom bara kan ta ut de dagarna vi är sugna på biffar. Här har vi paketet, vi var inte ut.
Oj, oj, oj. Det var inte lite. Okej. Vi har en sån här med blå klint. Kattgräs. Vaxböna. Grönkål. Selma. Rädisor. Spenat. Rucola. Vad heter detta? Zucchini. Minimorötter. Vad heter det? Mangold eller något sånt. Så. Någon annan spenat. Och det här heter pastornacka heter det igen. Chili. Några bönor. Mer kattgräs. Oj vad mycket kattgräs. Jag tror detta var radisor också typ. Eller så var det någonting annat. Jag vet inte. Jag köpte dem på, jag tror det hette odla.nu eller någonting. Aldrig hört talas om innan. Men de hade typ så här 40% på hur mycket som helst. Så vissa organ var skitbilliga. Kostade typ 7 kronor. Någon kostat över 40 i vanliga fall. Så. Nice. Jag tänkte sätta mig här nu och gå igenom alla jag har. För att vi har ju inte så mycket sol på balkongen. Så jag har löst på lite så här grönsaker som går att odla. Även fast det är skugga. Typ så här saker som behöver kanske 4 timmars sol om dagen. Så jag har läst på lite om det och försökt köpa grejer som ska funka till det. Så jag ska även kolla igenom alla så att det liksom är säkert. För att fröer blir ju inte gamla precis, så jag kan ju spara de här. Och jag kommer heller inte använda liksom en hel påse, för att jag har ju inte särskilt, jag har inte så mycket yta och så på. Så jag kommer ju använda fröerna andra år också. Men jag köpte ju framförallt kattgräs. För att jag tänker att vi ska ha det. Ja, men på olika ställen här inne i lägenheten och sen även ute på balkongen. Jag vet att typ så här sallad och spenat och såna här saker ska funka bra att odla i lite sol. Även vissa bönor ska funka bra. Så jag har valt ut om jag ska så. De här ska jag så. Så det blir spenat. För jag tänker, det här kan man så i omgångar, så det kan bli ganska mycket. Även fast jag har ganska liten yta så kan jag liksom så om dem. Och få mer, och detta kan man ju frysa in. Så det kommer liksom inte bara ligga och bli dåligt. Utan jag kan frysa in det och typ ha det till mat och typ smoothies och sånt. Dessa ska också så. Inte så många, för det är inte min. Alltså jag tycker inte det är jättegott. Men det kan ändå vara gott att ha typ i sallader. Sen den här ska jag så, för att man kan också frysa in bladen på dessa. Samma med de här. Bladen kan man frysa in och använda typ som spenat. Så det kan vara ganska bra. Sen de här. Allt är bra att ha. Det kan man också frysa in. Morötter. Jag tror, eftersom de är så små så kommer de nog gå åt ganska snabbt. Och och pastornacka. De här ska jag så i spannar. Eller hinkar, om man inte vet vad en spann är. Så det behöver jag köpa bara. För att de här behöver ju lite djupare jord. Sen de här ska jag förså. Så detta ska sås direkt. Och det ska jag förså. Tänker jag kan göra det idag. De här sparar jag. Jag köpte blå klint bara för att jag tänkte att alltså det är fint, och sen så kan man ju ha det typ om man vill göra någon midsommarkrans. Så jag tänker att jag väntar med den här, för att det står här 2022. Så det kan jag ha bättre nytta av något annat år. Samma sak här med dessa. De behövde försås ganska tidigt. Tiden har redan gått ut. Och de håller till 2023. Så
sparar jag. Och de behöver mycket sol. Jag har en annan förpackning med rucola, så den sparar jag. Dessa var också typ för sent att börja med. Och de håller liksom till 2022, så jag väntar med dem också. Och sen så hade jag ju denna spenat, andra spenatsorten, som jag också väntar med. 2022 här också. Men dessa behöver försås. Nu har jag byggt in växterna här med aluminiumfolie så här. Så de står här. Så förhoppningsvis så river inte katterna ner detta. Det är inte så här. Skilja. Hon ser det. Backa elva. God morgon. Inte, klockan är 11. Kan man säga att det är god morgon? Jag vet inte. Kanske. Jag ska prova att ta sticklingar från lite olika växter som vi har. Bland annat elefantörat. Ska prova på ringblomman som jag har. Och sen så ska jag göra det på myntan. På myntan ska tydligen vara jättelätt. Det är bara att ta liksom ett strå och sätta i vatten. Och sen så ska det gå lätt liksom, så att man kan plantera mer. Och sen så får vi se hur det går med de andra. Jag vet inte riktigt hur bra det blir. Med myntan, jag har kollat på YouTube-videos. Så ska man liksom bara kunna liksom klippa av en. Ta av. Här hade jag inte ens behövt ta av löven typ. Men klippa här. Och sen sätter jag vatten och sen kommer det komma rötter. Så jag tänker att jag ska ta några stycken. För att jag tänker att jag kan ha många plantor med liksom dill, mynta och basilika. För att det kan man liksom hacka och frysa in och så har man alltid det. Så jag har satt alla sticklingar här nu. Om det är någon av er som är experter. Var ska man ha dem stående? Ska man ha dem stående typ i ett fönster med mycket solljus? Eller det funkar här? För här är det ju, alltså det kommer in lite solljus. Men det är liksom inte direkt solljus. Jag kom på nu att jag har ju inte gjort min hudvårdsrutinen. Idag har jag egentligen ingenting att göra. Jag har liksom ingenting planerat. Eller så. Men jag tänkte jag ska baka. Jag ska baka kolakakor fast med chokladsmak. Det är jätteenkelt. Kolakakor är skitenkelt att göra. Och sen om man gör med chokladsmak så är det bara att man har i kakao. Sen så ska jag prova att göra. Det var typ någon sån här cookie dough. Eller inte cookie dough. Kanske jordnötsdough. Guys med choklad runt. Selma. Nej. Så det ska jag också prova att göra idag. CB är sånt kakmonster. Så han vill alltid ha kakor hemma. Och liksom. Jag vill ändå lära mig att baka. Så jag passar ändå på att baka lite och sånt. För det är ändå trevligt. Om man typ så här, man ska ha kalas och sånt. Så det är ändå trevligt om man har bakat till det. Så jag försöker att bli bättre på det. Och det är ju tråkigt att baka om ingen äter det. Men så jag bättre det. Så det är ju bra. Han ville att jag skulle baka kanelbullar. Men alltså det tar ju så jävla lång tid. Plus att gästen. Jag tror jag pratade om detta igår. Gästen vill man inte använda för... Den är ganska svår att få tag i. Selma, vad gör du i duschen? Och så går in i duschen. Och så... Jag ska visa. Så är ju glasskivan för där. Ställer hon så där i hörnan och skriker typ att hon inte kan komma ut. Men det kan hon, för hon har själv gått in där. Det är sådär deras favoritställe. Duschen, jag fattar inte varför. De ska alltid vara där inne. Inklusive när man duschar. Och så tycker de att det är konstigt att de blir blöta. När det liksom kommer rinnande vatten. Jag hoppas verkligen att mina fröer kommer ta sig där i fönstret. Och att
min lilla byggnad runt om med aluminiumfolie kommer hålla borta katterna. De var och pillade där igår för Selma, hon älskar tejp, så hon var där och drog bort tejpen. Sen så tog jag 2 shotglas och hällde i ättika och ställde runt dem, och det är ju en doft som de hatar. Kan inte ni ge mig tips på någon som jag kan kolla på YouTube? För alltså jag har verkligen ingenting att säga på. Ja, men typ, ja. Ja, men någon som vloggar. Och typ, ja, men fixar lite med typ så här inredning och ja, men lite vardagsvloggar. Och ingen familjevloggare. För jag tycker inte det är så intressant med barn. Om ni har något tips på någon så får ni gärna kommentera i kommentarerna. För jag behöver verkligen någon ny att prenumerera på. Jag gjorde lite lunch. Jag har gjort havregrynsgröt. Gjorde det i mikron denna gången. Jag tycker inte om att göra det. Tycker det blir godare om man gör det. Ja, men i en kastrull. Sen så brukar jag alltid lägga på fröer på. Alltså det är ju liksom ingenting jag sitter och tuggar på i vanliga fall. Så jag tycker om att lägga det typ på gröten. Så att man ändå får i sig alla nyttigheter som finns i fröna. Nu har jag faktiskt fått 3 svar på min Instagram händelse. Jag la upp hur man gör med sticklingar och alla säger ljus. Mycket ljus, men typ inte direkt solljus utan ljus. Ja, så jag tror nog de står ganska bra där de gör, för att de får ju ändå ljus. Annars får jag ju bara ta nya sticklingar på myntan och sätta på ett annat ställe nästa gång. Jag har gömt kattgodis på lite olika ställen. Siri fattar först inte det. Men nu har hon hittat lite där. Selma dock jävligt smart och typ snart ätit upp alla gömmor. Jag har lagt lite fönsterkarmen. Jag la lite här. Uppätet nu. Där. Sen har jag lagt där. Sen har jag varit åt där innan. Där. Och där. Så att hon får lite... Nu fattar hon att det var godis igen, ja. Ja. Så att hon får lite att göra. Det är typ ingen idé att göra så här med Selma, för att hon fattar direkt. Siri fattar inte. Siri fattar inte ens att hon ska leta efter godis. Jag har sparat det här receptet. För att jag har velat göra det, för det lät jävligt gott. Så nu ska vi se. Jag tänkte att jag ska göra vattenbad och smälta det. Men man kan ju faktiskt smälta choklad i mikron. Så jag ska prova att göra det nu. Jag ska bara bryta denna i små bitar. Och lägga in den så här. Det var ett litet skämt. Det är som inte fattade det. Så nu har jag gjort den här jordnötssmörsdegen. Jag har lite choklad kvar här. Och sen så har jag haft mina såna här i frysen. Så jag ska plocka ut dessa nu. Detta är vad jag skulle kalla misslyckad bakning. Detta blev inte så bra. Jag ska sätta in i frysen i alla fall. Så får vi se. Nu ska vi smaka de här som jag gjorde med choklad och jordnöt. Så ser de ut. Oj, vad sött. Det var inte jättegott. Nej.
Alltså, jag kan inte lösa den här jävlen. Blir så jävla irriterad. Alltså, äntligen. Jag vet inte hur länge jag har suttit med den här. Men det gick. Tjo, nu har jag varmt mat. Tofupinnar. Skitgott. Gud vad jag blev trött. Jag vill bara säga hej då. Och tack för att ni kollade på vloggen. Ni får jättegärna prenumerera på min kanal. Och ni får jättegärna lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Det hjälper mig jättemycket. Hej då.